queen of overthinking. It's like we're done before we even started. So if this is the end now, baby, know that I gave it my all. I believe in us, I won't give up on you. I will be holding on for life. Hope you believe in us, please don't give up on me. At least give me... Hej, Örjan Andersson heter jag, driver ett företag som heter Andersson Buss. Vi har haft ett gott samarbete ända sedan tidigt 70-tal med Strands IF. Och har det fortfarande. Min första resa jag gjorde med A-laget i handboll, det skedde till Avesta och det var 1976. Och vi kör fortfarande med glädje Strands IF. Vår chaufför som normalt kör lagen här, han heter Strand i efternamn och det tycker vi passar väldigt, väldigt bra. Så han kommer vi att fortsätta anlita. Han är också väldigt populär bland både tjejer och killar. Då åker lagen oftast i vår konferensbuss som är väldigt, väldigt populär. Och den är inte bara populär för idrott utan den är även populär bland företag lokalt här på orten. Den konferensbussen den tar då 15 stycken sittande i en konferensgrupp längst bak i bussen och har även uppkoppling mot wifi och även andra bekvämligheter med kaffe och ja, det finns allt egentligen, även catering ordnar vi på de resorna om önskemål finns. Sen har vi ju då även den här pjäsen som har varit med idag och det är ju en dubbeldäckare och de rymmer ju ända upp till 80 passagerare. Så pratar vi Strands IF igen så har ju de mycket ungdomslag som ska ut på aktiviteter och då kommer den bussen i första hand.